Där, hallå hörni. Ja, just nu så befinner jag mig i Stångtjärn och ska genomföra ett långpass precis. I sommar så kommer jag göra en fjällmaraton. Mitt faktiskt första maraton som jag kommer ställa upp i och tävla i. Jag har tidigare sprungit nästan ett maraton på träning, men faktiskt aldrig på tävling. Så att det är någonting som jag ser fram emot väldigt mycket. Och för att kunna genomföra en maraton så krävs det också då att man lägger en bra grund för träningen. Och idag då helt enkelt så ska jag ge mig på en slinga som är ungefär 20 km. Så en halv maraton ungefär. Jag har sprungit den här ett par gånger tidigare och den är extremt fin. Stångtjärn enligt mig är en av Faluns bästa delar när det gäller just traillöpning. Som ni kan se här, vänta. Jag tänkte börja den här lilla filmen med att visa hur gårdagen var. För igår så hade jag träning med Run Academys löpargrupp. Och då genomförde vi ett myrintervallpass. Och det här myrpasset brukar vara väldigt uppskattat och det blev även det igår. Så jag klippte ihop en liten film för det här. Så får ni börja och se det här helt enkelt. Yes! Och så tar vi oss, när vi är klara, då tar vi oss hemåt i samma takt och ro som man vill. Hålla strikt teknik som man har när man har svar. Är ni med på det? Så här blir det ju, kanske man frångår liksom det huvuddelen i att springa löptekniskt perfekt. För här blir det ju lite mer en planering av sin rutt eller sina vägar genom myren. 3, 2, 1. Härligt! Jättebra, lägg in er då! Bra där, kom här! Ja, det är bra. Skitjobbigt men skitkul. Ja, det är perfekt. Jättebra. Ja, ganska härligt, eller hur? Som sagt, den här är 20 km den slinga jag kommer köra idag. Och jag ska låta er få följa med på den här lilla färden. Så kommer ni få se hur fint Falun är när det gäller stig- och traillöpning. Så jag ska packa ner kameran i denna väskan. Så ska ni få hänga med och sen kommer jag ta upp då när jag kör några stopp och där jag tycker att det är fint att kunna få visa er. Så kör vi så helt enkelt. Så vi kör! Så där, då har vi snart kört 3 km på den här slingan. Och som ni ser, det är så sjukt fint. Det är välgjort. Det är grus på marken, det är en bra stig. Och så här är det ungefär första 6 km innan man sen kommer in på lite mer småstig. In i något hygge, det blir lite tätare skog, men det är fortfarande alltid stig som man kan springa på. Och det här spåret heter då Källslättspåret. Och den är just 2 mil ungefär. När jag kör långpass så försöker jag alltid ligga ett ganska skönt, behagligt, lugnt tempo där det inte är några speciella konstigheter. Man ska ligga på en puls ungefär på 65% av maxpulsen. Man ska inte, absolut inte känna någon mjölksyra, utan lågt, lugnt tempo där man känner att kroppen klarar av en längre distans och man bara ut och njuter helt enkelt. Yes, så vi kör vidare. Ja, från högsta punkten. Och det kommer gå ner för ett bra tag här. Ja, kolla här. Mm.
Sådär, då var jag tillbaks efter långpasset. Kändes, ja, helt okej faktiskt. Det var länge sedan jag sprang 2 mil faktiskt. Men det kändes bra, jag körde ganska lugnt i jämnt tempo och såg till att dricka nu hela tiden. Eller lite grann, var 15 minuter ungefär eftersom ja, det är otroligt varmt idag. Så att det är egentligen första gången jag är ute en längre tid när det också är så här varmt. Så att det tar ett tag för kroppen att akklimatisera sig så här. Men jag tycker att det var skönt, det var ett bra pass och tror att det här kan bli en bra grund inför sommarens fjällmaraton då. Och sen allt eftersom så kommer jag säkert förlänga den här rundan till att i alla fall köra upp mot 3 mil. Och framförallt köra hårt i backarna och sådär, för att det kommer vara väldigt backigt på fjällmaraton när jag kör. Men ja, så här såg det ut i helgen. Det var myrintervall igår, långpass idag och sen körde jag ett intervallpass i fredags också. Där jag försökte trycka på lite på asfalt, för nästa måndag ska jag köra blodomloppet i Borlänge, så då gäller det att få upp lite fart och kan inte bara ligga och köra lite myspass här i veckodagen, utan ett bra nyckelpass i fredags för att få upp lite fart, och kommer nog lägga in ett fartpass igen nu i veckan för att få upp snabbheten och uthålligheten där. Yes, det var den här veckan, så ses vi kanske nästa gång. Jag får se om jag kommer fortsätta göra såna här filmer, men ja, jag tycker det är kul att filma och träna, så att den här mixen är egentligen det optimala för mig, känner jag, och det är bara kul. Så vi får se om det kommer komma upp lite fler filmer framöver. Så länge får ni ha det bra, så ses vi. Oj!